Tjena! Nu är det så att vi har duschat och vi har plockat lite i husbilen. Och då är det faktiskt så att det är dags för lite paketöppning idag. Mm-hmm. Vad kan detta vara? Mm-hmm. Det är faktiskt tack vare er tittare som gör att det här paketet har nått till oss. Och det är inte riktigt från en tittare utan det är från er alla. Så tack så mycket. Och nu öppnar vi paketet. Och den som ska öppna paketet idag är ju Sara. Woho! Och till hjälp så får du en sax. Tack, det var snällt. Jaha. Spännande. Den här ska ju jag då kunna ha på mig. Även när jag är ute och går med Zorro när Tom jobbar. Eftersom jag kan sätta den i ett magnethalsband som tillkommer. Får du med vad tull? Ja. Det kommer från Kina det här. Och det var ju riktigt mycket tullgrejer. Du har ju fått ringa flera gånger. Mm. Så. Bam, bam, bam! Vad har vi fått från Kina? Vi har fått en carry case till en Insta 360. En liten action cap. Och en selfie stick. Inte vilken selfie stick som helst. Invisible står det. Så den syns inte ens. Det är inte möjligt. Jag ser den inte. Nej. Aha. Du börjar med det roligaste. Ska du börja med de lite mindre? Ska jag börja med de små då? Ja, lite mer tråkigt. Okej då. Bam, bam, bam! Kinesisk! Oj, vad stor den var! Men kameran är ju bara... Ja, men det är alla tillbehör. Det är allting i den här lådan. Oh, jag förstår varför den är så stor! Vad heter det? Oj, den var inte invisible. Nej, den ser vi ju jättetydligt faktiskt. Dra jag ser den. Ju... Oh. Kolla, nu är den helt osynlig. Hur kan man kalla den för invisible? Ja, men den blir osynlig när den sitter på kameran. Får se om den kanske får plats här. Kanske. Nu till det roliga. Jag har lärt mig av min mormor att man ska vara försiktig när man öppnar paket. Så man kan använda paketpappret till nästa gång. Den plasten Nej. Kommer du inte använda. Det kommer jag inte använda. Jag vill inte ha sönder förpackningen. Där men, har vi den. Den var liten. Hur stor är din tumme? Den är som din tumme. Den är mindre än micken som du har där. Det var lite roligt faktiskt. Mm. Och den kan du lyfta. Den sitter med magnet. Okej. Lite läskigt är det ju. Ja, där var det. Titta här. Det var precis. Större huvud än så här fick man inte ha. Och då kan du ha den innanför kläderna. Den vita, den undervita. Ja, till och med det. Den är ju riktigt stark, Mange. Jolla, vad snyggt. Nu är du Zorro. Ska du få vara med på film hela tiden? Nu ska vi se. Här är laddboxen alltså. Och här är laddsladden. Nej men så, det var det. Förklara nu vad de här grejerna är. Press to connect. Alltså jag vet ju att du laddar, sätter i den här för att ladda den. Att det här är typ ett laddningscase liksom. Jaha, där var en sån. Så blir det som en tripod. Så då kan den stå upp. Aha. Och filma. Du kan sätta in den där. Och det här då? Slidar ut den så har du en klisterremsa där nästan.
Och sätter du den på vilken yta som helst, till exempel på bilen. Ja, vi kan ha den som en... Man ska inte ha den utanpå när man kör i 90, men man kan ha den när man kör ut från en ställplats. Nej, men jag tänker ju också att du kan ha den i rutan, alltså inne i rutan, eller in på instrumentpanelen och faktiskt filma. Ah, hold the pivot stand for underwater use. Mm. Den där är vattentät. Ja. Den här är inte vattentät. Den är vattentät och då kan du antingen ta med den ut i vattnet med magneten och allting. Ja. Eller den där eller den här. Det är ju Tommy som har läst på om allt det här. Alltså, det är han som kan det här. Men jag tror att det här är till min keps. Ja. Mm. Och en laddsladd. Selfiesticken sätter man... Nej, jag såg att det var ett hål i den här. Där. Där. Det är även där man laddar den då. Och det är den man laddar upp som sen laddar upp den. Åh nej, så måste jag ta bort den här klisterlappen. Mm. Ja, hur känns det? Ja, nej men spännande. Det här ska bli spännande, tycker jag. Mm. Men för det jag liksom har känt är ju att jag kan inte ta med kameran och filma när jag är ute och går med Zorro. För jag vill ha full fokus på Zorro. Och här behöver jag liksom inte bry mig. Då får vi väl prova den. Mm. Då ska vi ut och promenera lite. Och det är ju sån härlig dag. Så vi går väl ner till stranden tänker vi. Och kanske slår oss ner där. Sara har ju med sig den nya kameran nu. Som sitter på hennes magväska. Så vi får väl se om det blir några goa klipp. Hålla. Men vi får väl se hur vi lyckas. Men det är spännande och mycket redigering blir det ju då antagligen med ännu en källa till massa filmer. Det är för er skull, så hoppas ni gillar det. Hur är det? Oh, det är varmt. Det laser så. Vad dricker du? Är det saft du dricker? Åh. Här är Tinto de Verano och Agua con gas. Mm. Jag behövde både och. Liksom. Och una cerveza para mí. Alltså, jag har haft ryggsäck på mig. Jag blir ju blöt om ryggen oavsett. Men med ryggsäck så blir man ju ännu mer blöt. Och här har vi hittat en restaurang eller ställe precis bredvid vattnet. Och det verkar vara något kalas som ska bli här inne. Men, ja. Ja, det är varmt. Och vad stod det på termometern? 22 grader. Bara 22. Så ja, nej, vi får åka hem till Sverige när det är så här varmt redan nu. Nej, jag tror vi behöver hitta ett ställe där vi verkligen får bada med Zorro. Mm. Alltså så att vi faktiskt kan ligga lite på stranden. Mm. För jag tror inte det är något problem att ha honom på stranden där vi får ha honom. Kan han chilla så här? Ja, i så tror jag att han kan chilla. Och han är ju spanjor så han ligger ju gärna i solen. Gud, han andas. Men han är inte så varm ändå, men nu ligger han ju också i skuggan. Folk har så bråttom överallt. Ja. De cyklar fort, de springer fort. Hur går det med kameran då? Ja, nej men den sitter här. Jag har inte filmat så mycket, men det är så här. När ska jag trycka av och på liksom? Mm. Bara testa. Ja, men här har jag magnethalsbandet också. Så jag kan ju faktiskt filma Tommy när Tommy filmar mig. Oj! Ja, det ska funka. Den behöver inte vara rak. Nej, just det. Sen filmar ju runt, som i cirkel. Zorro, kom med. Bra, duktig. Bra. Jag kan ta fram den andra påsen. Bra, varsågod. Han bara, nej, var det inte korv i påsen? Ser vi hur det här går då? Då ska man ju kunna släppa ner den här i ölen nu. Liksom. Nej! Jag ska inte göra det. Men man kan ju testa lite sen. Nej, men... Ja, men att man får ner en kamera ner i... I ett glas. Mm. Det är typ...
Det är ju helt fascinerande med en sån här liten rätt. Jo, absolut. Men behöver vi inte mana på ödet. Nej, precis. Nu är det en hund som är Zorro intresserad av. Men vi har korv, så vi vinner tävlingen av intresse. Ja, vi vinner tävlingen på korv eller hundhälsning. Och nu har det ju börjat komma lite folk här till festen. Det verkar vara barnkalas eller något. Och man kan se att de, till exempel hon här bredvid faktiskt, har en väldigt passande munskydd till sin klänning. Jag vet inte om det syns. Men det är många som har det passande munskydd. Kom den hund till? I just want to say hello to you. Same thing. So just like clean. Yeah, exactly. Or means we can stay with you. Bye. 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 Så bra. Du kan få en liten här. Ja, där vann Zorro. Men det var ändå okej. Ja, han vann lite. Ja, absolut. Han vann fighten. Men Han klev aldrig upp i extrem. Nej, han var ändå liksom rätt så lugn. Har du bestämt det? Nej. Plus att det var de från ställplatsen. Så jag bara kände att, men fan, det är sorry. Ja. Ja, då har vi Vi har varit och käkat där borta på restaurangen. Och musiken satt igång precis lagom till att vi var färdiga. Och de ställde sig ju ganska nära oss, så det var ganska högt. Ja, det blev lite väl bra. Så det var skönt för Zorro att lämna det stället faktiskt. Men ja, det är en jäkla härlig dag, tycker jag. Ja. Det är nog perfekt temperatur. Kanske lite för kallt i vattnet då. Men folk badar. Och solar näck. Inte näck. Vad heter det? Topless heter det. Ja, det är en kom här nu. Vilken härlig dag. Lugn. Tranquilo. Bra. Ja, det är ju en ny kamera nu, som ni kanske märker. Så det är första gången vi använder den så här, som en vloggningsverktyg. Så vi får väl se om detta blir något vettigt material eller inte. Men vi fortsätter promenera lite här, va? Ja. Och ser om vi kan hitta det där stället där du skulle kanske socialisera. Ja, i coronatider. Mm. Men vi har ju mask på oss, då är det lugnt. Ja. Ja. Zorro. Kolla hur de parkerar här, sa Sara. Då måste jag ju... Där borta, i mitten liksom. Ja, de ser att... De ser att det finns yta emellan, mitt på gatan här. Och då har man spontant parkerat i mitten. Eller att det är någon form av regel. Men ja, det vi har märkt generellt gällande parkering i Spanien är att de parkerar där det är rimligt. Även om det kanske är en korsning och det blir lite så. Men har man ingen uppsyn när man kör, så ska man inte köra ut i en korsning. Men här står de då.
Det är väl någon P-tillstånd kanske. Kanske. Diesel, nej. Nej, euro stod någonting där uppe. Ja, det är därför jag undrar om faktiskt Spanien också har miljömärken man ska skaffa sig. Egentligen ha. Ja. Ja, det blir intressant att se om det finns några miljömärken man ska ha på bilarna nu för tiden. Eller om du precis börjar testa. Jag tror det är X-Sara. Ja, den är ju ska han vända eller nej? Han ska nog parkera där. Han ska säkert parkera där. Det är ju parkering förbjuden där, så ja. Det blir rimligt. En jätteskylt. Mm. Nu har vi ju faktiskt promenerat hela vägen från Torre de Benalgabón. Benalgabón. Och Gabalbón. Till promenaden i Rincón de la Victoria dit vi tog i taxi. Så, ja. Då får jag sätta på mig en mask. Ja, precis. Och här är det säkert hundar förbjudet. Ja, men jag har sett på skylt faktiskt. Jag tittade. Ja. Nu har vi helt enkelt tagit oss till den där stan som vi har tagit taxi till förut. Så det är lite coolt. Ja, men med lite mat och dricka, stopp och så. Ja. Då har vi satt oss på Då har vi satt oss på ett ställe vid promenaden. Banan, vad sa du att det hette? Banana Beach Bar. Passar bra vad jag som älskar att ha banan. Ja, och än så länge vi inte fått någonting att dricka så vi har tequila sunrise och strawberry daiquiri. Ja. Det blir drinken för nu. Och det här är en tequila sunrise. Jag vet inte riktigt. Det är så här man ska göra, eller hur? Ja. Och så lite jordnötter med godis i. Ja, det är ju spännande. Det är fräckt. Jo, det är så att nu ska vi faktiskt ta och åka vidare. Och då tänker man att ja, men nu är de klara med det här stället. Nej, vi är inte riktigt klara med det här stället än. Men det var så att det sprang förbi en orm här. Sprang och sprang, men den kröp iväg bort i buskarna här. Och Sara har extrem skräck för ormar. Så hon kunde knappt gå ur stolen här. Jag fick hjälpa henne att komma in innanför. Så nu ska vi packa ihop. Och så drar vi vidare och mot nya äventyr. Vi får väl se var vi landar. Men det blir ihoppackning idag. Sara håller sig i bilen. Så drar vi imorgon. Så häng med! Och det är ju så att vi fortfarande inte har löst det här med markisen. Så vi får plocka ihop den här. Vi har ett litet hack på hur man kan köra markisen med fjärrkontrollen. Och det vi har gjort är att spela ihop en liten film så att vi kan skicka det till firman som skulle kunna ta emot oss. Vi får se om vi får iväg den filmen. Kanske använder YouTube för en liten filmförmedlare där. Men ja, häng på! Och det jag måste göra nu är typ att få ordning på allting här bak i garaget för att vi har inte haft inne stolar och bord på jättelänge. Så det är ju inte förberett här bak i garaget på att få in allting. Så vi får väl se hur det här går.
när vi kom hit till Spanien så insåg vi att vi har ju glömt våran lilla sån här hängare för kläder. Den hade vi nog glömt hemma i Kungsbacka, trodde vi. Då så köpte vi en ny sån. Någon greja här. Men sen hittade Sara alla våra klädnyper och den här hängaren. Så nu har vi två. Ja, som ni märkte så har vi fortfarande problem med elen till markisen. Men efter vi har varit in halva så kom den igång. Jag testade med att rycka ur strömmen och trycka på knapparna här inne och on och off och grejer, men nej. Nu det blir till att åka in med den till firman och så får vi se vad som vi kan få hjälp med. Ja, vi återkommer i det ärendet. Men ja, jag fortsätter packa. En grej som är vettigt att tänka på när man ska lasta i utrymmet här, det är att få upp saker och ting i taket. Jag tror jag nämnt det tidigare, men det är värt att nämnas igen. Försök lasta på höjden i form av... oftast blir det enklare att lasta nerifrån och upp, så man bara lägger grejerna rakt upp och ner på marken. Men att då få upp någonting i taket på den där ytan man har där uppe är väldigt, väldigt vettigt. Det finns ju massa sådana här backsystem och grejer man kan skaffa sig. Men bara sätta upp ett par krokar bara för att få upp något litet lättviktigt skrymmande är ganska värt det. Vi har även haft den här uppe i taket, men det tog lite för mycket plats i volym. Men ja, jag tror på att kanske installera någon hylla här. Men man får ju kolla så att man får in under sitt bord och sånt. Då kanske man behöver spara någonting här och då kanske inte hyllan blir så bred. Ja, det är ett jäkla gissel där hur man ska göra. Men ja, nu blir det in och med alla stolar och bord. Häng på! Så, det ser väl okej ut. Och fortfarande har jag plats för lite grejer där. Så då slänger vi in det sista. Och så här ser det ut från andra sidan. Det börjar bli fullt, men den här får plats stående. Så nu är det fortfarande plats att lägga in grejer här. Nu ska vi bara lastsäkra lite. Och så är det cykelstället kvar. Så ja, nu är vi redo att åka snart. Fast vi åker imorgon. Det blir väldigt bra. Sådär. Nu är det klart. Det är bara elsladd och upp med stödbenen och så kör vi iväg. Det får nog bli imorgon dock, så nu tar vi det lite lugnt och så chillar vi idag och så ger vi oss iväg imorgon. Okej, då är det morgon och ingen orm har syns till, men det är fan, även fast inte jag är ormrädd så får man ändå respekt och det är ändå väldigt mycket höga gräs där borta, så vi drar vidare nu. Nu ska vi åka och tömma och fylla och betala för att vi har stått här. Men ja, först blir det elen och så stödben och så kör vi. Ett litet bonustips när man tar in elsladden. Det är att hålla en liten handduk i handen så här, så kan man dra av den mot eventuell smuts och damm och sånt. Det är ett litet trix vi har. Ja, bra. Max på oljenivån.
Och så blir det stödben. Och så våran vattenslang med våra tillbehör. Och som ni ser så är det redan en vattenslang på, men den tar jag bort. Och så stoppar jag in våran. Och stoppar in våran. Se till att alla kopplingar är av eller på. Och så tar vi och sprutar lite. Och nu då så slingrar sig upp. Sådär, vi beställde en ny slang för att vi såg att det var på gång. Att den hade fått en buckla. Nu sprack slangen, därför är det superblött här nedanför. Jag hade beställt en slang men det var fel kopplingar på den. Ups. Men en har vi kvar då. Ja. Och den håller på att fylla upp sig nu, så vi får se om den. Släng inte den kopplingen. Så kan det gå. Men de är väl använda. Ja, vi har nog haft dem i 2 år. Ja, det stämmer nog. Och då fyller vi ju väldigt mycket. Då är vi på väg och ska åka och handla lite. Vi vet ju inte än om vi ska ställa oss på en ställplats, camping eller frikampa. Så vi förbereder oss för allt. Men det första vi gör är i alla fall att åka och handla. Så vi har lite att äta och dricka och mysa. Och nu har vi i alla fall lämnat stället med alla ormar, älskling. Men vi kommer tillbaka dit någon gång i framtiden. Det var ju folk som undrade när vi skulle lämna ställplatsen. Och det hade vi inte bestämt. Så därför var det rätt. Ska vi se om han fattar att jag är stor. Ja. Så därför var det rätt gött att bara bestämma sig helt plötsligt att ja, nu åker vi. Och det har ju gått jättebra. Och vi hade ju inte åkt om den hade. Nej. Men jo, vi hade åkt någon gång. Och då, jo, någon inte, gång. Inte nu. Nej. Men inte så hastigt. Nej. Jag hade gärna åkt i år. Ja, just det. Hon tipsade ägarinnan. Tipsade om att vi kunde, om vi skulle till Fengirola så kan vi köra till Calle de Michas, den där stora parkeringsplatsen. Mm. Den tipsade hon om i alla fall. Den sa hon, den är bra med shopping och allt möjligt sånt där. Men den ligger ju en bit ifrån också. Vi vill ju in i Fengirola stad. Så vi får väl se vad vi hittar. Och här är båtarna. Och där nere är då hundstranden. Där Zorro har fått leka. Och ödetomten till vänster. Och där är den restaurangen vi har suttit och käkat lunch på ett par gånger. Bestämt oss faktiskt att vi ska köra mot Fengirola. Och det var ju det vi hade som mål. Det var ju typ där vi var
Inte riktigt, men det var där vi hade som mission när coronan kom. Det är ju ett år sedan nu, över ett år sedan. Och vi blev tvungna att dra oss hem, så då tänkte vi, ja men nu ska vi tillbaka till Fuengirola. Och det har i princip tagit oss 2,5 månad sedan vi åkte hemifrån, eller något, snart 3. Innan vi kom ner dit egentligen. Ja, vi har inte kommit fram än, men det ska bli väldigt skönt att komma tillbaka till Fuengirola. Vi får väl se vad vi får parkera någonstans. Det är lite ont om ställplatser där. Det finns en ställplats som står en bit bakom Fuengirola kan man säga. Och den vet jag många gillar. El Rengo. Ranchen eller något kanske den betyder. Men vi får se var vi hamnar. Vi tänkte vi testar det här med fricamping, se om vi klarar oss en natt. Vi har ju ändå solceller, vi har ändå allting vi behöver. Vi har mat, vi kan knalla in till Fuengirola stad. Därifrån, där vi tänker att vi kan stå. Om det nu är ledigt. Det är ju det. Men klockan är bara 12. Så vi hoppas att vi kommer fram i tid. Och det är mitt i veckan, ja. Det är inte helgdag. Så ja. Då kör vi mot Fuengirola. Ah, Benalmadena. Här är många som har lägenheter. Kolla vindspelet liksom. Varv i rondellen. Ja. Där kommer du ju liksom rätt ner på stranden typ. Sorry! Såg du? Ja, men blev hon här? Ja, hon hittade mig med hela handen, hela armen. Så, då går vi här ut på äventyr. Husbilen står kvar där. Jag jobbar klart för idag, fast jag har med mig datorn. Så kanske lite mer jobb idag. Och Zorro är
upp över öronen glad att vara på den här stora sandytan. Det är lite som en öken här, säger han. Men här bakom har vi en ställplats då, eller det heter väl ställplats? Jag vet inte riktigt vad det räknas. Parkeringsplats i alla fall. Ja. Där man kan stå gratis, antar jag. Ja, det antar jag. Mm. Men ingen el och så. Men det är ju så det ska vara. Man ska kunna parkera, och tar man bara upp en plats så kan man få betala en spänn kanske till någon som vill ha parkeringsavgift. Det kan vara rimligt. Våra solceller laddar bra i alla fall, och jag kan ladda datorn. Det var ju jävla skönt. Ja. Nu är det på riktigt, vi testar om vi kan bo off the grid. Här vet vi att folk har stått i många år. Ja, precis. Alltså inte samma person hela tiden, utan men att det är platser att stå på. Här är vi vid tömning och fyllning. Nej, jag vet fan om jag skulle fylla vatten här. Det är ju en annan femma. Vi kan väl bara kika. Jaha, om man kan gå ner här. Ja, man kan ju få vatten här i alla fall. Men, vi renar ju vatten. Nej, man kan inte gå i flodskåran. Det är vatten där. Det var, jag tyckte inte att det var något där borta möjligen. Nej. Hallå. Hola. Så det vi har gjort nu är att lämna takfönstren öppna. Det ska väl gå bra. Om någon klättrar upp där så är det väl någon annan som ser att det klättras upp. Det är ju det som är fördelen med att stå många på samma ställe. Är ju att man kan ha lite uppsikt åt varandra. Och det är ju ett bra larm om något. Och han sätter sig ner direkt, vet du. Han är så drillad. Inte av oss, utan han är bara så här duktig. Ja, det är väl lite av oss också. Men just att han sätter sig ner, det kunde han innan vi kom in i bilden. Men där nere ligger i alla fall vattnet. Och idag, vad var det, onsdag idag? Ja. Då var det ju marknad här på den här... Vi kom hit när de hade höll på att packa ihop marknaden. Klockan var 2. Men det gör inget. Men det hade varit kul. Tycker Sara i alla fall. Det har varit så här bra socialisering för den här också. Ja, när vi har sett att folk har både hundar och fåglar med sig här på den här ställplatsen. Men våran plan var ju idag att vi skulle ta oss till Fengirola. Eller Fengirola. Men vi åkte för långt kan man säga. Ja, vi åkte ju igenom Fengirola, men där vi hade tänkt att stå vid slottet, där var det, höll de på att bygga massa grejer. Bygga upp någon konsertgrej, så vi får stå där en annan gång. Men jag tror att vi ska testa åka dit imorgon och stå och parkera där någonstans, se om vi får plats. Ja, nej, så vi får väl se vad La Cala de Michas har att erbjuda här. Än så länge är det bara vägar och motorvägar. Men där borta står vi. Vi håller på att lära Zorro att gå bredvid istället för framför. Eftersom han gärna gillar att gå framför, och då blir det ju naturligt att han drar. Alltså inte drar sticker, utan drar i kopplet. Nej, vi får se var vi hamnar här nu. Se om vi kan få en liten matbit eller om vi ska ta ett litet glas. Filmade du drömmen? Nej. Stor. Vi såg precis en jättestor drönare som var säkert en sån här rädda folk ute till havsdrönare, för den hade lite... Den hade typ 2 första hjälpenväskor. Som de säkert kunde launcha. Ja. Jag tror han höll på och bytte batteri också, för han tog ut något så här stora... Ja, kallade Mischas 0 meter till vänster,
5,8 kilometer till Marbella, eller TM Marbella. Och så har vi gatuförsäljare bakom oss som säljer Louis Vuitton-väskor. Fan, vad fräckt. Kan man köpa på stranden direkt här, ja. I den här, på det här stället så är det i alla fall turister. För det är folk som solar och badar även på en onsdag. Och så här sent, ja. Hur går det med Zorro då? Jo, men jag flyttade upp hans halsband nu så det sitter bättre. Det är verkligen såna handspritsbunkrar överallt. Här har ni handsprit i närheten av soporna. Det är smart. Här har vi någon beach club. Massage. Ja. Här blev det nu sommar. Söder om Rincon de la Victoria, eller väster om. Söder om Malaga. Då är det sommar. Men nu är det ju faktiskt juni och vi är på turistort nu. Så det är inte så... Vad sa du? Juni? Juli? Sa jag fel? Ja, juni är det i alla fall. Ja, då har vi gått en bra stund egentligen, va? Typ 40 minuter. Varmt har det varit. Nu slog vi oss ner här vid en bar vi gick förbi. Det är inte så lång den här stranden med grejer. Så vi... Avliggen hund där borta, det är därför. Kolla. Ja, nu har vi hamnat rätt. Här är bara cocktails. Zorro har ju fått span på en hund en bit bort här. En liten, liten hund. Så, ja. Ja, det är massa ljud och grejer. Ja, det är säkert massa ljud i videon också. Men vi tar och beställer en liten drink här. Och nu satte Annika Älgeskog igång, husbils-Annika, satte precis igång sin live. Så jag lyssnar på det här och tittar på det här. Och vi fick precis in två drinkar. Nu ska vi hänga med i liven här. Hej då! Då är vi på väg hem från en liten promenad och en liten drink. Och här har vi La Cala de Michas skylten vid rondellen. Och idag var vi med på... Vi var delaktiga i Husbils-Annikas live. Väldigt trevligt. Så de som missar den kan man säkert se på den i efterhand. Nej, Sara ville ta en bild på den där fotot, men det ble, eller på den texten där, men tyckte den bara snurrar, så det blir ingen bra foto tycker jag. Så det får hon ta själv. Du kan komma hit fram kanske. Va? Här framme då. Jag lägger upp på Instagram att vi... Ah! Mm. Nu fick jag med våra skuggor också. Ja, det blir en bild på Instagram med det här i alla fall. Nu blir det hem och ladda batterierna. Vi såg att våra solceller funkade idag i alla fall. Jag kunde ladda min dator från 50% upp till max. Bara det. Det har vi inte... Det är ju fantastiskt. Det har vi inte riktigt lyckats med innan. Eller det har liksom inte... funkat så bra, men nu är ju, har ju solen legat på. Det vi ska göra är att rensa, tvätta våra solceller, för de är ju smutsiga av damm och grejer. Så vi får tvätta av dem lite så de funkar bättre, men de laddade upp till max ändå innan här. Men nu är det ju kväll, så nu börjar solcellerna, de står i skuggan säger jag. Nu börjar de ju då inte generera någon el till husbilen. Ja, det är verkligen
Alltså den där skylten är ju... Intressant här. Väldigt intressant. Jag har tagit kort på den också. Du har gjort det? Ja. No camping står det en skylt här. Men det är ju inget camping behavior då. Så man får inte fälla ut markis och sånt, tänker jag. Gäller att bete sig när man är på en sån här fri camping. Så att man inte blir bortkörd eller... Vad sa du? Nej, det gör det inte. Nej, vi får se här. De här två första här känns som de bara står parkerade, va? Ja, men det var en som startade den här bilen då. Jaha. Här står de lite överallt. Det är en golfbana precis bakom. Någon som står och putsar bilen här. Ja, det är tre fransmän här till höger. Sen är det en engelsman till vänster. Och så kommer vi som är svenskar. Och sen är det mest spanjorer faktiskt. Vi såg väl någon belgare också kanske. Och här står vi. Det kan inte vara camping behavior bara man fäller ner stödbenen, eller hur? Nej, det här är bra. Ja. Och så står vi då vid en golfbana som sagt. Så det är lite danger. Ja, det är intressant. Mm-hmm. Men här är det ju en jäkla massa bilar och så som står parkerade. Och ingen p-bot i alla fall. Nej, nu ska jag stänga av larmet innan vi går in, ja, så att vi slipper få signaler i telefonen och att det börjar tjuta. Så ja. Vi tackar så mycket för att ni har tittat på den här potentiellt långa filmen då. Hoppas ni har en väldigt trevlig dag. Eller kväll. Eller morgon. Beroende på när ni ser detta. Men tack så mycket. Vi ses i Fängerhåla.